Per Johansson, precis besegrat Dalkurd med 2-1. Berätta om matchen. Ja, det är väl ingen toppmatch. Första halvlek är jätteryckigt med lite skador åt båda håll och byten. Så det stod en 0-0 i paus. Så. Och då händer det inte så mycket åt något håll direkt. Sen vart det ju mer fart i andra. Vi är 1-0 och har ändå lite tryck. Sen får de en hörna i 1-1. Och sen blir det lite Hawaii. Men vi har ju ställan, så det räcker. 2-1. Du är en av de spelarna som drabbas av skador i första halvlek. Det var även Martin Gustafsson och Erik Björndahl. Var du nära att byta? Ja, det kändes precis som när jag drog upp min baksida första gången. Så jag trodde jag skulle börja byta. Men vi lindade lite och sen gick det att köra. Mackan tvingades dock utgå på grund av skada. Då blev du mittback första gången. Ja, det har jag aldrig spelat förut. Så det var en ny upplevelse. Men det är faktiskt jobbigt att spela mittback också, kan jag säga. Man blir trött. Var Rasmus Östman nöjd med dig som mittbackskollega? Ja, det där blev som när vi skulle börja intervjun i alla fall. Då var han riktigt lycklig. Så han lät nöjd. 4 raka segrar nu. Det är en match kvar innan det är lite semester. Blir det 5 raka? Ja, fortsätter vi med trenden mot Rängen så borde det vara lugnt. Men det gäller att fortsätta göra jobbet också. Det är Dalkurd igen som står för motståndet i nästa match hemma på Trängen. Blir det konstig stämning eller känsla? Ja, jag vet inte, jag har inte funderat på den faktiskt. Men det var ju tätt där ute nu, så det kan bli kul att fortsätta slagfältet där ute. Tack, Per. Ja, tack.